Det här är en film som berättar hur en OL-tävling går till. Västerås SOK är en förening med 600 medlemmar och många av dessa är aktiva i både träning och tävling. Västerås SOK tränar regelbundet tisdagar och torsdagar. Sedan blir det ofta tävlingar på lördagar och söndagar. Resan till arenan sker oftast via bil. När man närmar sig arenan så står det oftast funktionärer vid parkeringen för att guida föraren till rätt parkeringsplats. Oftast så är parkeringen på en stor åker och gångavståndet till arenan är ofta cirka 500 meter. När man går in i arenan så brukar man få en vy över alla klubbflaggor där hela klubben sitter. Det brukar ofta stå en skylt i mitten av arenan som visar vilket håll toaletter, markar, dusch, barnpassning och start med mera ligger på arenan. Ganska direkt då man kommer till arenan behöver man gå till direktanmälan för att anmäla sig. Man kan välja sin egen svårighetsgrad via öppna banor som man vill springa och man kan även hyra en SE-pinne om man själv saknar den. Innan man går till start så är det bra att se till att man har med sig sin egna eller hyra SE-pinne samt kompass. Det är också viktigt att tänka på att gå på toaletten innan man går ifall det inte finns toaletter vid start. Vägen till start är ofta en bit bort, ibland mellan 500 till 1500 meter. Denna väg är oftast utmärkt med en orange-vit snitsel. Vägen dit är perfekt att uppvärmningsjogga eller gå på eftersom man då blir varm i musklerna och kan prestera bättre på banan. Räkna med att för 1000 meter till start behöver man gå minst 15 minuter innan sin egna starttid för att hinna dit och få några extra minuter över för att till exempel gå på toa. En viktig sak att tänka på innan man startar är att man har tömt och checkat sin SE-pinne. Om detta inte görs så kommer din tid på banan adderas med tiden du sprang på din förra tävling. Och sluttiden kommer att vara felaktig. Öppna banor har en egen folla där det står till exempel ÖM3 med mera. ÖM står för öppen motion, alltså öppna banor. Öppna banor får starta på valfri tid och när man känner sig redo att börja banan så startstämplar man i follan. Så fort du startstämplar så börjar din tid. När man startat banan och kommer till sin kontroll så sitter det en orange-vit skärm och en S-enhet som man sätter ner SE-pinnen i för att stämpla. Stämplingen och tiden till kontrollen registreras. Efter sista kontrollen så finns det ett upplopp man måste springa in på. Detta upplopp är avskärmat och är ungefär 200-500 meter långt. Vid slutet av upploppet så sitter det en målstämplingskontroll som man målstämplar vid. Några meter efter målgången kommer man till utstämplingen och man stämplar ut i en S-enhet. Bredvid den så finns en liten skrivare som skriver ut vilka kontroller du sprungit till, om du har tagit alla kontroller i rätt ordning, vilken tid du fick till varje kontroll och den sammanlagda tiden efter varje kontroll. Är man godkänd så står det OK efter alla kontroller på papperslappen du fick utskriven. Resultaten av alla löpare i varje klass sätts upp på ett plakat vid arenan och där kan man kolla vilka tider alla andra fått. Efter man har tävlat så går man till duscharna om man vill och man brukar ofta köpa eller ha med sig mat som man äter efter man har sprungit. Efter tävlingen hittar man även resultaten på eventer.orientering.se. Där kan man även se sträcktiderna till de olika kontrollerna. Vill man tävla i riktig klass sedan så kostar ett medlemskap i Västerås SOK 800 kronor. Och då får man delta i så många OL-tävlingar och träningar man önskar. Detta rekommenderas starkt och på köpet får du även många härliga vänner. Det kan jag garantera. Och om man vill bara vara träningsmedlem så kostar ett medlemskap i Västerås SOK 400 kronor. Då har jag gått igenom hur en vanlig OL-tävling går till. Och jag som guidat dig heter Elin Nalgård och han som har filmat och redigerat hela filmen heter Ludvig Larsendal.